Okay, nästa. Para ihop funktionen med rätt grafbild. Så, okay. Jag kan säga direkt nu är att a och 3 är exponentiellt. Deras graf ser ut sådär. Och 2 och 4 är linjärt. Okay, linjära. Okay. Så a. Så titta, det ska vara börja med 3. Och det skulle öka ett steg. Så börja med 3. Den skulle 1, 2, 3. Nej. Det är ingen där. 1 steg. 1, 2, 3. Nej, den är sen 4 där. Ska vi titta på B först. Det är konstigt. B, 0,8 upphöjt till x. Det betyder när x är, den sjunker istället. Så det måste vara ettan där. Den här är avtagande. Varför det? Därför att du har 0,8 där. Och sen har vi 2x minus 3. Och den ska gå upp 2. Okej? Okay? Och det måste vara 2 då. C är ju 2. 2x och sen minus 3 börjar minus 3, 1, 2. Lite konstigt graf. Men jag kan tänka att den här är 4. Och sen d, 1,2, den ska öka också. Okej, växande. Så det här är 3. Men konstigt grafering med 2 och 4.